moglie. Det var en sommardag, jag var ute och spacerade och där såg jag. Så gick jag bort till den och sa, nej men, vem är du där lille vän? La mig hjärta, vad så söt liten läkarbisken du är. La mig se, en zebra. En orangutang. En gnu. En gourmetpaté. Du är så söt att du har till att spisa upp. La mig få ge dig en god liten klam. Nej men, kärlek dig då, vad är det med dig? Du är så stiv och spänt i musklerna. La mig massera dig lite. Så, så. Slappa. Stor på kall. Dejlig spa. Allt blir bra. Tralala. Lilla vän, skynda att kroppen din slår.